Spatz och lök från frö. Ja, det kan verkligen vara det sista laget nu. Eftersom lökfrö tar så himla god tid på sig. Men att sätta sättlök nu, det är en helt annan sak. Kolla här hur jag gör och så kommer jag ge dig 5 smarta knep för att lyckas särskilt bra. Lök tål faktiskt en hel del kyla. Men välj en lucker, mullrik jord med mycket sol på ytan. Jag tar och sätter ner mina sättlökar på ungefär 1 centimeters sättdjup. Det betyder att den lilla toppen på löken fortfarande kommer att sticka upp. Jag använder mig av ungefär 5-15 cm sättavstånd, lite beroende på sort av lök, och ett radavstånd på ungefär mellan 25-40 cm. Men vilka lökodlingsknep finns det då? Jo, nummer 1 är faktiskt att förodla sättlöken inomhus först, precis som man gör med potatis. Det är särskilt viktigt under våren när man sätter sin sättlök, då får det verkligen inte fattas vatten. Så se till att jorden hålls fuktig. Knep nummer 3 är att klippa av blasten när lökens blast har blivit ungefär 1 decimeter lång. Då klipper man av hälften av den och på så vis så utvecklar löken mer rötter, vilket ger större lökar. Knep nummer 4 är att odla lök inte så nära någon annan näringskrävande växt. Håll avstånd. Knep 5. Ett blåsigt läge kan faktiskt vara bra, för lökflugan blåser bort. Om du gillar det här så blir jag jätteglad om du klickar i gilla här nedan. Och så ses vi igen imorgon.